Jag tror inte det går så bra för mig. Det är så bra att du är med, så jag kanske ställer in skärpan. Sist vi satt här så puttade du ner mig från sängen. Hej då! Hej och välkomna till livet som Linn. Det är jag som är Linn. Idag har vi med oss Jonna. Är ni förvånade? Idag ska vi göra... Thomas Akelius gjorde en jätterolig video en gång jag höll på att dö. När han hade på sig nylonstrumpa på huvudet. Och tävlade om vem som kunde äta upp en pigelin först. Och jag bara, jag måste göra det. Så att det ska jag och Jonna göra idag. Försöka oss på, får man säga. Vi ska försöka. Det här kan bli jätteroligt eller jättetråkigt att se på. Ja, vi lovar ingenting. Oh, nu ringer Jonas telefon. Fan på. Hej, det är Jonna. Jag tänkte åka och dela ut dem nu någon dag. Absolut. Ja, hejdå. Lilla farmor. Lilla farmor. Lilla farmor. Hon är jättekort faktiskt. Hon är inte vid mig. Så kör den. Ja. Ja, vi kommer se ut som Teletubbies. Alltså, nej, marsvin. Jag var jätteintaken att spara på mig, så det blev jätteont. Jag testade den så gjorde det jätteont i ögonen. Den är så här. Se till när du är klar. Jag vill ha en liten tops här. Nu kan jag bulla på huvudet. Som en Teletubby. Mm. Det var kul att vara ännu tajtare. Ja. Det känns som att dra i huden typ. Jag försöker se mig på potatis. Ja, men om man kan se det ingenting. Typ. Om du drar ner den ännu mer så... Ja, men jag gjorde det. Men jag tänkte att jag kunde... Vad är glassen? Jag ser det. Alltså jag... Ser du då? Det är ont i ögonen. Här är en glass. Tack. Vad länge sedan du har man åt pigelin. Mm. Tack. Jag gillar inte. Nej, den går inte att poppa. Jag har tyckt det är smält. Har den? Alltså det känns som den är... Alltså... Den är halv! Kan man få en tallrik? Ja, det kan jag få. Jag vill också en tallrik ifall man droppar in. Jättemassor. Fick du gå ut så? Jättemassor, ja. Du har något dropp. För nej, men tänk dammsuga. Jag kan inte dammsuga upp dock. För alla som undrar så har jag tandprotes. Eller tandställning. Hoppas det inte syns på videon. Du håller sen. Okej, är du med? Nej, jag är jättenervös. Klara. Färdiga. Gå. Jag vet inte, du droppar det. Den är halvsmält. Vete mig. Men det har vi inte. Kan du knappla? Nej, det kan jag inte få. Ta först den. Alltså, illa i alla tänderna. Vad gör jag för djur? Det ser ut som en gris. Jag blir glad. Det är som att du är en klump.
Nej! Jag har den för dem, men det är jag misslyckades för den. Det är dinne, det var hakar. Nu ser jag det igen. Som en fin smakare. Nu ska vi göra stockholmare. Ja! Mina ögontårar. Jag har fick lin i hela ansiktet. Ja, inte jag. Det är så kallt. Ja! Det är lite kallt som Algo 20. Jag drunknar i bygglinen. Färdig? Jag med. Lika? Wow! Vi måste ta det. Och helt torr tallrik, till skillnad från dig. Fast min tunga har typ frusit och sönt mig. Det ser ut som en sån här grinchen. Det ser ut som dem. Jo. De är svart. Ja. Så har de en sån här. Jag bara nej. Nej, så kan man sler ut. Vänta, jag måste göra så här. Vänta. Jag vill inte vara med. Peter med ögon. Är du med? Ja. Ett, två. Jag tror inte det går så bra med. Nej, inte med. Jag har hår i munnen. Jag måste ta av mig det här. Det här är jätteäckligt. Ja, jag har så hård. Fy. Fy, vilket fult ansikte man fick. Jag bara står mig själv. Jag måste göra mig lite mer resonabel. Jag vill bara gå och ta en dusch typ. Eller tvätta av mig ansiktet. Ja. Alltså jag fick inte så mycket utanför munnen. Förutom när du smittade runt hela. Oj, nej, det är blött. Det var din. För du spillde glass in och så satt jag mig i det. Skyllde du på mig? Jo. Hej, jag kommer tända för sängen också. Nej! Nej! Min tunga har inte friskade. Hallå, tjej, vi måste ha varit med. Förlåt, Lena. Fred. Det är från rummet. Borde inte få en sån här guldmedalj var? Vi kan ha sån här. Går bra att säga. Ja. Alltid. Seriöst. Tusen av min friidrottstränare bara. Jag var liten, han bara. Tycker du att det går bra, Vitellare? Tycker du att det går bra när du gör som inte jag, när du inte gör som jag säger? Jag bara, ja. Jag skulle hoppa tre steg. Jag var jättedålig på det. Det var så här, vi behöver bara göra det för att få poäng. Och han bara, gör så här. Och så gjorde jag väl inte det. Han bara, tycker du att det går bra när du gör som, när du inte gör som jag säger? Jag bara, Jag kan se det så. Varsågod. Tack så mycket, jag ska så bli då. Varsågod, grattis. Tack så mycket, vilken viktig du. Grattis, grattis. Det smakar pigelin i hela ansiktet. Alltså det är min tunga sticks. Alltså det är sjukt obehagligt. Det sticks. Mamma mi! Oj. Gick det bra? Med varm. Den duvar med mig. Jag tar dig med mig ner i djupet. Vi har haft roligt i alla fall. Men jag vet inte om det är roligt att titta på. Det är verkligen. Jag har gärna den tillbaka. Om jag blev så här, vet, när vi redigerade nu, jag bara, tänk om de tror att jag inte har något händer. Tack så mycket, Jonna, för att du var med. Tack för att jag fick vara med. Varsågod. Det låter som att min dator ska explodera. Men det är garanti på den ett år så exploderar den, tror jag inte. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Om ni gjorde det så får ni gärna trycka på gilla-knappen. Glöm inte att prenumerera och kommentera vad ni skulle vilja se på min kanal i framtiden. Är det här gilla? Ja. Jag vet inte vad jag håller på med. Sjögräs. Nej. Som sagt, jag hoppas att ni har tyckt om den här videon. Vi hade kul i alla fall.
Så ses vi snart. Ha det bäst.